Ser ut som en pilotmecka. En... Kolla till det syraminer igen. Jag är en pilot med såna här ögon. Shoutout Super Company. Okej, alltså så här. Innan den här videon börjar vill jag bara säga så här. Att detta är ett samarbete med Looty.com. Jag vet att väldigt många har sett videos på YouTube. Och när de öppnar såna här lådor liksom. Man får riktiga saker. Alltså inga spelsaker. Och då vet jag att det har varit väldigt mycket snack om att det är fake, det är så här fake och sånt. Men... jag lovar, den här sidan är 100% legit. Nu kör vi! Han är 12 obärbara märkeskläder. Han är alltid till startklar. Det här är våran störda gurkis. Tjena boys and girls. Det måste vara viktigt. Det måste vara jämställdhet. I alla fall, ni tjena allihopa där ute. Idag hade jag faktiskt tänkt att göra en liten speciell video. Jag har aldrig gjort en sån här video innan. Men i alla fall, det här är då ett samarbete med Looty.com. Och jag har då fått 10 000 kronor att öppna såna här sjuka lådor med. Men innan vi börjar öppna så vill jag bara säga så här. Jag har faktiskt en kod. I alla fall, om ni trycker här uppe på gratis box. Då, om ni inte vill lägga in så jättemycket pengar och sånt. Så kan ni bara trycka där uppe. Så har jag en kod faktiskt som är gurkis10. Då kommer ni få en gratislåda. Sen så om ni vill lägga in pengar. Ni känner så här, men jag vill öppna lite lådor liksom. Då är det bara att gå in på depositition. Och sen när ni lägger in pengar här. Så kan ni lägga in gurkis10. För då får ni alltså 10% mer. Alltså rabatt, kolla. Jag lägger in så här 500 kronor. Då får ni 550. Ni får 50 kronor gratis alltså. I alla fall, vi då här inne på den här looty.com hemsidan. Och som sagt, jag har fått 10 000 att öppna för. Och ni ser ju bara liksom Off-White, Apple, Supreme, PlayStation, Nike Budget. Jag tycker vi kör så här. Vi hittar någon lite billigare låda. Ja, iPhone box. Så ni, jag tycker vi börjar öppna lite. Ni alltså, vinner jag inte nu. Du är inte bra, inte bra. Det är nog ganska skönt ljud alltså. Ah. Vi gör så här. Att vi tar två rutor. Och så kör vi. Jag vill inte vinna en iPhone eller. Okej, det gick inte så jättebra, men jag har fortfarande väldigt mycket hopp. Så vi går in här på Louis Vuitton Lucky och tänk, oh my god, what? Tänk om man typ vinner den här hoodien, eller typ den här väskan. Oh my god, vad så fucking bra! Kolla här, Yeezys 2020 är inte så jättenice, men man måste testa. Det där var bara lite sjukt. Nej men gud vad sjukt. Jag vann ett par Yeezys. Okej, det där är typ den bästa lådan jag har kört hittills. Men nu tycker jag vi gör så här. De här dyra lådorna går man på sist, tänker jag. Jag har ändå 9550 kronor ish liksom kvar. Men Twitchbox. Okej, det är sticker som är sämst. Antagligen, eller, jag vet inte. Jag ska bara kolla här. Vad har vi för lådor egentligen? White, okej, vi kör. Vi gör så här, vi tar tre stycken off-white.
Jag måste ju få något bra. Men det är nog sjukt. Jag har redan vunnit ett par Yeezy. Så det var typ tredje lådan tror jag. Eftersom den här Yeezy PC gick så riktigt bra. Så tycker jag vi tar Adidas Beast. Det bästa man kan få är de här. 8000. Sen stickers som vanligt. Nej. Ah, 450 kronor. Men är det sjukt, jag fick ett par skor. Jag gick profit. Det ska man vara glad över. Nu bara för att höja upp stämningen lite. Så hade jag tänkt att vi ska öppna. Fan alltså det här, jag vet inte, det känns typ dyrt. Det här känns ju som att man tar i slutet lite. Och det är ju så stor chans att man kan få ett klistermärke eller några sån här. Och jag vet inte alltså. Det jag vill ha i det här är den här. Alltså det hade ju varit riktigt sjukt. Alltså. Off-white premium. Vi kör. Okej, vänta. Vi gör så här. $130 för ett par strumpor. What the? Alltså hörni, det är så här man går profit. Kenny, jag tycker så här, vi säljer dem. För vi vet, vi gick ju så här profit liksom. Man måste ju, man kan inte ha allt på ett konto liksom. Oh my god. Går jag profit nu, då kommer jag bli så glad. Jo, jag gick profit! Vad händer? Okej, vi säljer lite. Okej, Twitchbox. Jag vill en dag typ. Vad kan man få? Man kan ju få en dator. Oh shit. Jag vill ändå få något. Så jag kör tre till mig. Okej. Alltså det går inte så jättemycket back egentligen tror jag inte. För att den är bara den ganska billig. Kolla här ni. Nu har vi öppnat ganska mycket. Men vi har ändå inte gått jättemycket back. Säljer jag Yeezysarna. Eller mina Yeezys. Så har jag gått as mycket profit. Men jag tror jag ändå gått. Nej, jag tror det är lite jämnt så här. Men. Fåkigt. Nej. Där gick jag inte profit, men... Jag har två stycken iPhone X. En svart och en vit. Båda har i alla fall en spricka liksom. Så... Får jag en iPhone 11 nu, då kommer jag kasta ut min vita mobil genom fönstret. Det här är nog det sjukaste jag har fått. Okej, Balenciaga. Vi kör, jag kan ändå sälja någonting. Så jag skiter i om jag går back nu. Jag kan bara sälja. Här har vi alla saker jag sparat. Jag tänker vi gör så här. Säljer såna här. De här säljer vi också och dem. Det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar den och glöm inte gå ner så här i beskrivningen och checka in looty.com och använd min kod gurkis10 för 10% mer pengar eller en gratis låda.
Så glöm inte att följa mig på Instagram. Så ses vi nästa video. Hej då!